Jack Werner, välkommen upp på scen. Jack Werner är frilansjournalist, medgrundare av Metros Viralgranskaren och också programledare för den populära SR-podden Creepypodden. Idag ska han tala under rubriken "Jag skiter i att det är fake, för det är för jävligt ändå." Välkommen, Jack. Tack, and I want to apologize to our foreign guests. The only thing you'll understand from what I'm saying is that I have a cold that you can hear in every language. apart from that, I will be speaking Swedish. And if there's a few minutes left after my presentation, I might sum it up a bit in English. But that is if I have the time. Tack. Ska vi se. Så jag heter Jack Werner, jag är frilansjournalist, så mycket är helt rätt, och jag har hamnat i en situation där jag jobbar med källkritik och spökhistorier, om en sällan i kombination, för att jag var med och lanserade det här Viralgranskaren 2014 och samma år skrev en bok som handlar om spökhistorier på internet, spökhistorier som sprids som en subgenre, kan man väl kalla det, till kulturuttryck på sociala medier. Creepypasta kallas det för. Ordet kommer från copy-paste, som sedan har satts ihop i ett substantiv, copypasta, för att illustrera text och bild som sprids på sociala medier. Och sen när den här texten och den här bilden är alltså menad att skrämma, menad att underhålla på det sättet skräck gör, då är det creepypasta. Ett ord som inte är helt lätt att beskriva alltid och som inte alltid heller uttrycker hur seriöst det här är när man försöker gå runt och säga creepypasta. Den här boken skrev jag för 5 år sedan då. Sen så blev det en podd utav den för Sveriges Radio som heter Creepypodden. Och jag tror att min podd var den första stora spökhistoriepodden i Sverige. Det är väl lite grann som att vara liksom norra Europas längsta trebenshoppare. Alltså, det är väldigt specifikt rekord. Men vi var en av de första spökhistoriepoddarna i Sverige. Och eftersom att det visade sig vara ett bra recept på podd så blev den ganska stor rätt snabbt. Och som det är idag har vi mellan 110 och 130 000 lyssnare i veckan. Fördelen med det arbetet är att väldigt mycket människor hör av sig med historier till mig. För att podden började ju som ett sätt att berätta internets spökhistorier. Men ganska snabbt började människor mejla in sina egna spökhistorier och berätta saker de hade varit med om. Allt ifrån upplevelser, alltså mer korta anekdotliknande historier, till faktiskt längre, väldigt utarbetade, uppenbara verk med skönlitterära ambitioner, om man ska kalla det. Och de här historierna har jag nu kunnat samla. Det börjar närma sig 5000 mejl sedan 2015. Och de här historierna har jag kunnat samla. Igår var det en representant för Nordiska museet som uttryckte visst intresse när podden en gång dör. Och jag vet att Göteborgs universitet har uttryckt ungefär samma. Vi får se, ni får slåss om det. Men någon ska ha dem, de där mejlen, när jag är klar, har jag tänkt. Idag hade jag tänkt prata. Rubriken "Jag skiter i att det är fejk, det är förjävligt ändå", den kommer från min bok, som i sin tur kommer från en kommentar i ett Facebook-kommentarsfält. En person som uttryckte "jag skiter i att det är fejk, det är förjävligt ändå" när en sak han trodde var sant inte visade sig vara sant. Och det är väl egentligen, jag har läst en bok nyligen som heter "Rykten" av Jean-Noël Kapferer. Kom ut 1983 tror jag. Den handlar om ryktespridning, hur den funkar och varför. Och i den så citerar han ett gammalt italienskt ordstäv som jag önskar att jag hade upptäckt innan jag skrev min bok. För det italienska ordstävet var: om detta inte är sant så är det åtminstone välfunnet. Och det är alltså någonting folk har gått runt och sagt sedan 1800-talet det här. Jag skiter att det är fejk, det är förjävligt ändå. Om än i lite finare ord. Och en del av de yttringarna vi publicerar på sociala medier som alltså inte är sanna men ändå på något symboliskt sätt uttrycker vad vi anser är sant. Det kan ju sammanfattas som vandringssägner. Jan Harold Brunvand är en amerikansk Bengt af Klintberg. Han har skrivit The Choking Doberman och några andra sådana klassiska vandringssägensamlingar på engelska. Och han har sammanfattat en vandringssägen och hur den fungerar på det mest tjusiga sättet, tycker jag, när han konstaterar att för att överleva måste de ha de här vandringssägnerna tre grundläggande element, tre grundläggande delar. Och det första är att den har en strong basic story appeal, alltså att det är en bra story.
Det andra är att det har en foundation in actual belief, att det finns en grund i vårt försanthållande, att det bottnar i vad vi tror är sant eller skulle kunna vara sant. Historier som illustrerar eller kommenterar det vi uppfattar som sanningen, skulle man kunna säga. Och det tredje är att det också innehåller ett meaningful message eller moral, alltså ett budskap, en idé om vad som är rätt och fel och vad som är tabu och vad som är okej och vad som är sant och vad som är falskt. Och har en historia dessa tre delar, så har en större benägenhet att överleva i vår tid. Och det märker man än idag när man studerar de här historierna som sprids på sociala medier. För det gör de. Sprids alltså. I GP för några månader sedan så frågade sig Johanna Hagström, kulturskribent, om det här, citat, är slutet för vandringssägnerna. Hon argumenterade för att eftersom att allting kan återskapas på internet. Alltså om ni hör om en tokig idé, då kan ni ge fan på att någon på YouTube redan har återskapat den i ett klipp. Någon på YouTube har redan försökt sätta sig i en båt samtidigt som de sågade i den. För varför inte? Det betyder klipp och det betyder visningar. Så att om de här historierna hela tiden blir verkliga på något sätt, är de då ens vandringssägner? Plus att om man hela tiden kan kolla upp de här historierna, ja, men då ligger ju hela tiden sanningen inom ett klicks avstånd på ett sätt. Då kan de ju inte längre existera. Så hon hade den här dystra outlooken att kanske är vandringssägnen död eller döende. På vilket mitt svar är nej. Ingen risk. Jag förstår hennes tanke, jag tycker den är intressant, men den fallerar på ett par viktiga punkter. Vandringssägnen idag är ganska missuppfattad. Framför allt används ju begreppet för att illustrera politiska myter. I Aftonbladet till exempel finns en väldigt utskälld ledarartikel av Anders Lindberg där han skriver att organiserad tiggeri är en råttan i pizzan. Vilket man sen har kommit, människor som anser att allt tiggeri är fullständigt kriminellt organiserat har sen sagt till honom att vad, du har fel i det, kolla, det finns ju på riktigt. Och då har man missförstått termen, alltså vandringssägner betyder inte en felaktig uppfattning. Vandringssägner betyder inte en utbredd felaktig idé i en befolkning, utan det är ju snarare en myt. En vandringssägen är ju en berättelse. Det måste vara en berättelse. Det måste finnas en början, ett mitt och ett slut. Det bör finnas någon typ av huvudperson. Det måste finnas det här narrativa i en vandringssägen, annars är det inte en vandringssägen. Den måste inte heller vara falsk. Det är en av de deppigaste missförstånden kring vandringssägner, för det betyder att vi bara använder det när vi ska försöka beskriva lögner och felaktigheter som lögner och felaktigheter. Och en av mina mest grundläggande intryck av den här tiden är att vi inte är, som många tror, dummare idag än vad vi var för 10, 15, 20 år sedan. Vi är inte mer lättlurade, vi är inte sämre på källkritik. Om något är vi lite mer rädda för lögnen. Det finns en återkommande impuls att falskstämpla allt som är fel idag. Städa bort det. Bli av med det, för det är farligt. Och vi försöker hela tiden leta efter trollkarlen från oss, den som är bakom skynket och försöker lura oss. Jean-Noël Kapferer, återigen i rykten, skriver vid något tillfälle att vi hela tiden försöker patologisera ryktet. Vi vill hela tiden hitta källan till ryktet. För att om vi hittar källan till ryktet, den som har lurat oss, då behöver vi inte ta ansvar för att vi har blivit lurade. Men ett rykte är ingenting utan en bred publik som sitter glupskt slukandes allt ryktet har att säga. Ett rykte är sin publik. Och samma sak är det med en vandringssägen. En berättelse om någonting knasigt som inträffar är ofta i någon typ av mening sann. Någon gång har det hänt. Det händer 1 miljon osannolika saker varje dag. Varför i helvete skulle inte just det här ha hänt? Som berättas om i den här historien. Men poängen är inte att det har hänt. Det händer 1 miljon osannolika saker per dag. Varför har vi då inte 1 miljon osannolika berättelser per dag? Jo, för att det är vissa berättelser som passar med vår tid. Passar med vår självuppfattning. Passar med vårt intryck av vad sanningen är. Frågan en folklorist ställer sig inför en vandringssägen är alltså inte, är detta sant? Utan varför sprids den här berättelsen? Det är den centrala frågan. Vilket betyder att en historia kan vara i någon mening sann och ändå vara en vandringssägen. Sist men inte minst, ostension är ett fint begrepp för när berättelsen kommer före beteendet. Det är möjligt att ni har hört talas till exempel om vässade pålar nedanför badbryggor på sommaren.
typiskt exempel på ostension, en berättelse som har cirkulerat i decennier eller en typ av idé som har cirkulerat i decennier. Är det omöjligt att någon har placerat en spetsad påle nedanför en badbrygga efter att ha hört den berättelsen? Nej, det är det inte. Det är ostension. Man inspireras av ett beteende och gör om det själv. Om något är det ett belägg för att den här vandringssägnen man pratar om, eller myten i det här fallet, är mer spridd. Det är en belägg för att den är livskraftig, för att den påverkar oss. Vi glömmer också gärna att bara för att något inte finns på sociala medier betyder det inte att det inte existerar. Vi letar ju gärna efter, så länge någonting diskuteras på nätet, då diskuteras det. Men faktum är att vandringssägner och andra berättelser, de sprids, de kan spridas, de kan ha en hel livscykel utan att någonsin dyka upp på Facebook. Och vilket betyder att om vi baserar vårt intryck av världen på det vi ser på internet, då får vi en felaktig uppfattning. Eftersom internet har adderat ett lager, inte ersatt det, menar jag. Så hur ser då vandringssägner på sociala medier ut? För att ge en kort presentation av dem. En vandringssägen definitionsmässigt, som ni säkert redan vet, är en historia som sprids från person till person i tron att den i någon mening är sanningsenlig. Och sen kan man bråka lite om definitionen. Bengt af Klintberg har en, Jan Harald Brunwand har en annan. Man kan fråga lite olika människor, men det här är den jag har landat i efter att ha tittat på det här i ett antal år. Och till att börja med kan man väl säga att de ser precis ut som vanligt. Det har inte hänt så mycket. Vandringssägner är fortfarande berättelser som sprids från person till person i tron att de i någon mening är sanna. Det är bara att de gör den här resan lite off and on, av och på, ovanför och nedanför den vattenyta som internet utgör. För att visa ett exempel på hur det här kan gå till så kan jag berätta om ett mejl jag fick till min spökhistoriepodd, Creepypodden, för något år sedan eller så. En person som skrev in att jag har hört en historia och den är helt sann. Han skriver, den är högst spårningsbar. Jag hörde den av min dåvarande pojkvän som hade hört den av en gammal vän från Irland. Och dennes kompis har en bror vars flickväns kompis detta handlar om. Detta var alltså ett argument för att den var sann. Personen berättar sen att en historia här. Och när jag läste det här mejlet så ryckte jag till lite grann. För att historien som sådan hade jag precis snubblat på, fast då var det på engelska på Twitter. Och då var en kvinna som då skrev, I've already told so many people, but I'm about to tell all of Twitter the craziest real life true story I heard this week. Detta, att hon understryker att det är den här veckans bästa historia, gör mig lite avundsjuk, för det betyder att hon har en lika bra för varje vecka. Gillade ni den här, då skulle ni ha hört vecka 51. Hon har ju som helst en kompis, berättar hon, det här är samma historia som jag fick i mejlet. Hon har en kompis som har varit på en Tinder-date. Som har gått bra, tackar som frågar. De har gått hem med varandra. Morgonen efter har den här tjejen vaknat upp. Hon har konstaterat att den här killen har gått därifrån och han är inte längre kvar där. Hon har tittat ner och konstaterat att hon har fått någon sorts utslag. Aj, aj. Hon går till gynekologen med dessa utslag och gynekologen undersöker dem och så blir han plötsligt gravallvarlig. Den här sortens utslag, säger gynekologen, kan man inte få om man inte varit i kontakt med en död människa. Jaha. Hon är ganska säker på att killen hon tog med sig hem igår var vid liv. Så det är rimligen inte det som har hänt. Vad hon gör då är att hon försöker undersöka den här killen lite grann för att konstatera var kommer det här ifrån då. Researchar honom lite och ganska snart konstaterar hon att han jobbar på ett bårhus. Ja. Precis. Jag är glad över reaktioner här, för att ibland ramlar inte femman ner när jag är subtil så. Så att det bästa jag vet är människor som lyssnar så här och sen när de fattar, då vet jag att... hon har blivit buksvåger med ett lik. Och det är ju ruggigt. Och den här storyn funkar skitbra. 4000 retweets, som ni ser. Tidningen Expressen hittar den på internet. Säger, det här var det jävligaste jag hört. Skriver en artikel. Herregud, vilken historia. Klicka här för helvete. Får 4000 delningar de också. Tråkigt att ingen utav dem har läst lite Bengt af Klintberg. Hade de gjort det hade de vetat att i glitterspray under rubriken likmaskar i underlivet, vilket är lite mindre subtilt än den version jag precis drog, så hittar vi exakt samma historia. Men som alltså har spritts från person till person, dels på, dels utanför internet och till slut hamnat i den här formen, hamnat hos mig, varpå jag kan belägga den.
För den som tycker om vandringssägner så kan jag väl säga att det finns en ytterligare nytta i att undersöka dem lite istället för att bara städa undan dem och säga det här är inte sant. Vi kan nämligen få syn på oss själva genom de detaljer som förändras i vandringssägnerna allt eftersom de sprids. I det här fallet så måste man ju först tolka den här historien. Jag tolkar den här historien som en berättelse om tabu. Den här säger det är tabu med lössläppt sexuellt beteende hos kvinnor. Den varnar kvinnor och säger ni får inte ligga runt. Om ni gör det så blir det nekrofil. Den jävligaste varningen man kan tänka sig. Och om en sån historia ska fungera, om den ska hålla ihop, då måste vi ju placera nekrofilen på en plats där vi förväntar oss att det finns nekrofiler. Och vad är det år 2017 då den här tweeten cirkulerade? Jo, Tinder. Det vet vi. Jag har fått ganska mycket belägg på just vandringssägner som sprids på Tinder. Alltså jag har hört allsköns olika varianter. Det handlar om kille och tjej träffas. De åker hem till kille. Väl hemma hos kille visar det sig att han 1. Har plastat in köket för han ska styckmörda henne. 2. Har lagt kräkmedel i hennes mat för han tänder på när hon kräks. 3. Har lagt laxerande i hennes mat för han tänder på när hon bajsar. Och så fortsätter det. Det är liksom den typen av berättelser som sprids i allra högsta grad om just Tinder. Så vi är tydligen extremt rädda för Tinder. För annars hade inte de här historierna fungerat. Hur som helst, då vet vi alltså att Tinder har den här ären idag av att vara en lite skum plats där det finns nekrofiler. Vad var motsvarande historia i motsvarande scen i Bengt af Klintbergs Sverige år 1999 när han nedtecknade den här historien? Jo, hans berättelse börjar så här. Det var 2 Göteborgs tjejer som hade åkt upp till Stockholm. Så i Göteborg 1999 var Stockholm Tinder. Det var där nekrofilerna hängde. Jag har också några andra idéer om hur vandringssägner sprids idag. Och den första är att vi kan identifiera en någorlunda ny form, åtminstone rent tekniskt, i att det är delningssägner. Vilket innebär att de sprids utifrån en central publicering. Och det är ju skillnaden mellan en historia som sprids från person till person och därmed kan förändras lite grann för varje gång den sprids vidare. Om vi jämför till exempel med den här amerikanska berättelsen som varnar för att man inte ska stanna för en omärkt polisbil. Den säger en kvinna var ute och åkte och sen så var det en polisbil som åkte efter men den hade ingen polismålning på själva bilen utan den hade bara en lampa i fönstret. Visade sig sen att det var en våldtäktsman som höll på att åka runt i en fake polisbil för att hitta tjejer och våldta. Den här historien har 6,2 miljoner delningar. Och det är i ordagrant den här formen alltså som den här historien har slagit an hos 6,2 miljoner personer. Och det vi kan lära oss av det är att det finns alltså en sån här stor målgrupp för just den här typen av berättelse. Det finns en kvantitativ uppskattning man kan göra där som är av godo, som har en nytta. Sen finns det ett tredje format som jag än så länge har börjat skissa på, men det är nyhetssägner. Och det illustrerar ett fenomen som jag är säker på att ni har sett någon gång. Det är till exempel när artiklar som är publicerade 2001 plötsligt börjar cirkulera igen. Vi har till exempel Schyman, Gudrun, alltså omyndigförklarad, publicerad 22 februari 2003. Ekonomiskt omyndigförklarad av riksdagen, bla bla bla. Expressen har känt sig nödgad att lägga till tillägget. Observera att den här artikeln publicerades år 2003. Nu sprids den nämligen på nytt i sociala medier. Vad vi hittar i de här nyhetssägnerna, de historier som alltså sprids i efterhand trots att de inte längre är per definition aktuella, är, tror jag, en typ av sanktionerad berättelse som vi skapar ny aktualitet till för att vi anser att den illustrerar någonting vi tycker är sant. Återigen, historien måste inte vara falsk i den meningen utan det kan vara en sann berättelse. Det är bara det att vi sprider den säger någonting i sig. De tar lagen i egna händer, en berättelse om medborgargarde som publicerades 2006, sprids igen då som ny. Och de här historierna handlar ju ofta om de här lite infekterade ämnena. Kontroversiell politiker, människor som tar lagen i egen hand för att de anser att samhället är för otryggt. Men en vandringssägen kan också bara vara en kul historia, det vet ni också. En historia om en person som har varit med om någonting lite pinsamt och som lättar upp för oss som berättar den och som hör den genom att vi återberättar den. Så varför skulle inte en sån historia också bli spridd på nytt? Till exempel den om en skinnskalle liknande tonåring som hade en absolut hembränt t-shirt på skolfotot men som fick den utsuddad och ersatt med Nalle Puh. Den historien är också fin att sprida lite i efterhand. Jag menar, den berättar ju någonting den med.
Och även här har de alltså känt sig tvungna att säga, det här är alltså inte, den är publicerad den 18 november 2003. Vi vill därför uppmärksamma på att diskussionen kring vad som var godkänt motiv på en tröja i den nämnda skolkatalogen således inte en diskussion som förs idag. Vad de säger här är att kanske hade den här storyn aldrig riktigt den här allmän... Det var inte representativt för hela landet, kanske inte ens 2003. Så hur samlar man de här historierna? För det är det jag försöker göra. Jag försöker samla de här historierna. Jag försöker katalogisera dem, jag försöker kategorisera dem, jag försöker analysera dem. Och det första, viktigaste steget att börja med tror jag är att ställa sig upp och säga hej, jag finns och jag bryr mig om de här berättelserna. Och det var så vi började med, när vi började med viralgranskaren på Metro, då var det en viktig anledning att vi också skulle helt enkelt skapa medvetenhet om att dela någonting på sociala medier är en publicistisk handling. Att dela vidare någonting, det är ändå att du har fattat ett publicistiskt beslut om att det här förtjänar större spridning. Men jag tror att få tänkte på det som en publicistisk handling åtminstone 2014. Vilket betyder att viralgranskarens uppdrag var lite att säga, obs, du vet att du håller på med publicistik, va? Det är bra om sånt kommer med etik och sånt. För då kunde man börja diskutera sånt här med den förväntan på att människor själva skulle ta ansvar för sina publiceringar. Men jag har ju gått vidare också och efterlyser de här historierna, inte minst genom min podd. Det är ju den största outreachen jag har. Samtidigt så lyssnar inte människor på den för att de vill höra vandringssägner. Utan de lyssnar på den för att de vill höra spökhistorier. Vilket gör att jag måste hela tiden massera in de här vandringssägensreferenserna bara för att hålla ämnet vid liv. Och måste göra det på ett sätt som inte gör att jag tappar massa lyssnare. Men det gör jag emellanåt. Sen har jag lite mer systematiskt då startat en YouTube-kanal där jag återberättar vandringssägner, analyserar dem och försöker spåra dem tillbaka i tiden. Och den här YouTube-kanalen är väl egentligen den mest utpräglade systematiken jag hittills har försökt mig på. Det handlar också lite grann om att försöka göra en popularitetsmätning. Är det här så pass populärt att det kan bära sig? Finns det liksom det här samma intresse som det fanns när Bengt kom ut med råttan i pizzan? Och än så länge kan jag väl inte påstå att det här kommer bli hur jag pensionerar mig med pengarna från de här YouTube-klippen. Utan det är väl mellan en 2 000 och 4 000 visningar än så länge. Men det går sakta men säkert uppåt och jag tror att det finns en liten intresserad publik som är med just så här. Men som ändå kan tänka sig vara around när det eventuellt då kommer en bok. Men vad jag gör är att jag säger i alla fall, hej hej, jag samlar de här. Man berättar historierna, fångar på så sätt uppmärksamheten och sen säger man, så skicka mig också de historier ni hör. Och sen handlar det egentligen om kreativt researcharbete. Och som ni vet så är ju research att improvisera. Det är ju att utgå från de datapunkter man har och sen försöka utnyttja dem på så många olika platser man kan, på så många olika sätt man kan. Det är ju research, det är improvisation. Men det finns verktyg man kan göra den här improvisationen på. Och det första är väl egentligen bara att man har en löpande bevakning på just de signalorden som brukar uppträda när någon just har berättat något som låter som en vandringssägen. För då brukar människor säga, app, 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 det där är en vandringssägen. Vilket gör att om man har en löpande sökning på till exempel Twitter på vandringssägen, vandringssägner, klintbergare, modern myt eller skröna. Något av alla dessa ord, ja, då tenderar det dyka upp. Men sen så har vi också mer och mer bra sökverktyg. Ett av dem heter All Ears. Och All Ears är någonting så utmärkt som en söktjänst inom ljud. Vad de gör är att de transkriberar poddar, radio, tv, YouTube-klipp. Och gör detta sökbart. Transkriptionen är i och för sig lite primitiv. Så att det händer ganska ofta att jag får någon träff på Creepypodden. Och det visar sig att i själva verket har de pratat om typ kryp in i den. men poängen är att det funkar då och då. Och har man då en sökning på vandringssägen eller för all del bara på ett antal kreativt utvalda sökord här. Då kan det hända att man hittar till exempel, ja men titta i Tack för kaffet podcast. Är det någon som säger hallå där, det där är en vandringssägen. Varpå man har hittat ett belägg. Det är lite tur. Det finns dessutom en hel del statistik att tillgå via All Ears. Så det kan rekommenderas som söktjänst. Men om vi tar ett exempel på bara då en historia som vi vill försöka spåra idag. Har den fått någon spridning i Sverige? Ja, men då kan vi börja med Snopes.com som jag är säker på att ni är bekanta med. Det är ju amerikanska internet Bengt af Klintberg. En sajt som sedan 90-talets mitt har samlat och katalogiserat, kategoriserat vandringssägner. En väldigt härlig sida. På den finns alltså ett belägg för en historia här från 2001 som ska ha börjat cirkulera då. Handlar om en George Phillips i Meridian och den här historien påstås ha publicerats i Mississippi Star. Det är inte sant men det påstås.
Historien handlar om George Phillips. Han ska gå och lägga sig, men han hör ett ljud ute i sitt garage. Tittar ut genom fönstret, konstaterar att det är inbrottstjuvar på gång. Han ringer polisen och säger, ursäkta, hallå, jag har inbrottstjuvar här. Polisen säger, vi har inga lediga bilar. Tyvärr. Jaha, säger han, lägger på. Ringer upp 30 sekunder senare och säger, det är jag igen här med inbrottstjuvarna. Jag tänkte bara säga att ni behöver inte skicka någon polisbil, för nu har jag skjutit dem. Och då, 2 minuter senare, då kommer det massa polisbilar. SWAT-bilar och insatsteam och helikoptrar och ambulanser och allt. Och de här poliserna haffar inbrottstjuvarna på bar gärning. Och så säger de, jag trodde du sa att du hade skjutit dem. Varpå George Phillips säger, ja, jag trodde du sa att ni inte hade några lediga bilar. En historia som fungerar delvis som en typ av skämt på liksom den slappa polisens bekostnad. Men också ett skämt om att det finns ju en politisk laddning i det. Att polisen inte tar den vanliga medborgaren på allvar annat än om den plötsligt börjar hålla på med självförsvar. Då plötsligt kommer polisen och viftar. Den här historien är man då nyfiken på. Har den här spritts i Sverige? Vad gör vi då? Jo, men då söker vi med, för det första, George Phillips Meridian, sök svenska sidor. Och då hittar vi att ja, det har en viss det. Till exempel i tidningen Polishunden. Utgiven av polisens hundförarförbund 2008. Så återkommer precis den här historien. Fortfarande George Phillips från Meridian då. Som ska ha varit med om detta. Polishunden är en av de tidigare beläggen. Det är kring 2007 som den här historien, alltså 6-7 år efter att den först dyker upp i USA, som den börjar märkas av i Sverige. Ja, då hittar vi i den här historien lite andra nyckelord som vi kan använda härnäst. Var ska vi söka med de här andra nyckelorden? Till exempel då inbrott, polisen, skjutit, lediga. De 4 nyckelorden är någon typ av grundbultar till den här historien. Ja, men söker vi på det på Facebook så kan vi faktiskt få upp ganska mycket resultat. För att på Facebook kan man inte bara söka efter andra människor utan också efter det specifika inlägg. Så till exempel kan man gå in där och skriva in, jag vill ha inlägg från vem som helst eller offentligt längst upp till vänster. Jag vill ha dem ifrån en specifik plats och jag vill ha dem också på publiceringsdatum. Jag vill ha dem från 2019, 18, 17, 16, 15, 14 tillbaka till 2005. Man kan göra detta för att också sålla. Det visar sig att inte alla de här inläggen visas upp det första som händer. Utan man kan hitta fler inlägg genom att välja 2013 till exempel. Ja, gör vi detta, då upptäcker vi att nog fan har den här historien fått en massa spridning. Och apropå delningssägner så har vi den här i 8,2 tusen delningar. Specifikt den här formen, men då är det Björn från Hör. Istället för George Phillips i Meridian. Ja, då har vi hittat att den alltså har belägg på sociala medier. Har den belägg någon annanstans? Ja, då kan vi använda mediearkivet Retriever för att se, finns det någon typ av belägg för den här historien i nyhetssammanhang? Vi prövar med citattecken, falskt larm, slutcitat, skjuten, polisen. Då tänker jag att där borde vi kunna kanske hitta någonting. Och så scrollar vi och scrollar vi och scrollar vi. Och hittar då 2017 i april. Så är det en artikel i Västerviksposten. Falskt larm om skjuten person. Stort polispådrag i Gamleby under tisdagskvällen. Jaha, larmet kom från en man i 70-årsåldern som egentligen bara ville bli av med en oönskad gäst. Men innan polisen visste det, han och skickade patruller från både Västervik, Oskarshamn och Kalmar. Frågade 70-åringen, varifrån fick du den här idén? Att göra ett falskt larm till polisen? Han hade lyssnat på en låt av Gris-Nils. Där det sägs att polisen bara kommer om man överdriver sin anmälan. Gris-Nils, för er information, är en värmländsk komiker, före detta dansbandsmusiker, numera underhållare. Han är väldigt sammanfattningsbar genom det här klippet. Nej, inte det klippet, utan han är väldigt sammanfattningsbar. Han är sammanfattningsbar. Jag trodde i alla fall att han var sammanfattningsbar. Genom det här klippet som jag får visa på det här sättet istället. Nej, det går fan inte. Fan vad hopplöst. Förlåt mig. Så. Det här är Gris-Nils. Den han sa det, jag blir den största snöpp. Sanne hetsar det en jujumäns. Han ser grävdan i fickan. Fick upp en sköldpadde. Va? Nu hörde ni inte skämtet här. Det här är skämtet. Killen han sa det, jag blir den största snöpp. Sanne hetsar det en jujumäns. Han ser grävdan i fickan. Fick upp en sköldpadde. Va fan sa det igen? Har du en sköldpadde i växerna? Det är inga sköldpadde, sa han. Det är flatlus. Han är väldigt populär som ni hörde på det där skrattet. Det panikslagna skrattet. Och det, jag ringer till den här Gris-Nils och jag frågar honom, hur kommer det sig att du berättade den här historien? Och han säger, eller har du berättat den här historien? Har du berättat om polisen, det falska larmet till polisen? Och han säger, ja visst, jag berättade om det som om det hände någon i Norrland.
Och det visar sig att han, alltså Grisnils, har stått på en scen, dragit det här skämtet. 70-åringen har suttit i publiken, sagt det var fan bra gjort. Gått hem och fått en outhärdlig gäst han ville bli av med. Ringt polisen, polisen har kommit och hämtat honom. Det här är ostension, mina vänner. Det här är ostension. Och det här är ett belägg på att vandringssägner funkar alldeles utmärkt fortfarande. Och till och med har ganska stor effekt i vår vardag. Och det här är den typen av historia jag älskar att hitta när jag gör det här arbetet. Vandringssägner brukar samlas genom att man går runt och säger till människor, snälla tipsa mig om ni har hört dem. Bengt af Klintberg gjorde det i hela hans karriär, eller hans vandringssägens del av karriären gick ut på att han föreläste på bibliotek och sa, och på slutet sa han, skicka vandringssägner som ni hittar till mig på den här fysiska adressen. Bengt af Klintberg har sagt att han inte tänker skriva någon till bok om vandringssägner. Utan istället så tänker han att jag ska göra det. Och det är jävligt stora skor att fylla. Men jag måste ju ta det på allvar, för jag tror inte någon annan kommer göra det. Så därför så är det nu mitt ansvar att säga, ni behöver inte ens skriva ett fysiskt brev. Ni kan bara skicka ett mejl. vandringssagan@kvasbe.se. Om ni söker på veckans vandringssägen på YouTube så hittar ni mina vandringssägens klipp. Så här samlar jag vandringssägen. Jag hoppas det varit intressant att lyssna på. Tack så mycket för mig. Tack så jättemycket. Tack så hemskt mycket. Vi har inte mycket tid över till frågor, men möjligtvis en om den är lite snabb. En kommentar eller någon vandringssägen. Tips. God morgon. Jag är tillbaka igen, så jag har min fråga. Jag har hört att viralgranskaren har kollat Metros ekonomi och att det är det som anledningen att Metro försvann. Ja. Har du själv hittat på en vandringssåg, vad säger man? Ja, vandringssägen. Ja. Och tittat hur den växer. Mm. Metros ekonomi är ett kapitel för sig. Vi kan prata om det en annan gång. Det är jävligt deppigt. Och det är inte Metros fel. Det är Christian Ager Hansen, den hopplösa ägarens fel. En vandringssägens tillväxt beror ju mycket på slump och timing. Alltså har den plötsligt hittat rätt i publik och i situation. Och jag har väl till exempel konstaterat att ganska mycket sådana klassiska HIV-historier från 80-talet som jag trodde skulle vara döda vid det här laget. Jag menar, 80-talet var ju HIV-epidemin och HIV-hysterin, AIDS-hysterins tidevarv. Vilket baserades på en stor rädsla för sjukdomen men också en enorm okunskap om hur den faktiskt fungerade. Jag trodde att åtminstone den här okunskapen skulle vara delvis åtgärdad vid det här laget. Men så sent som i januari fick jag tips från en gymnasieskola i Lund om att de planerade en klassresa till Prag och hade fått höra att en tjej som hade åkt på en sån här klassresa till Prag hade vaknat en kväll efter att, eller morgon efter att ha varit ute på en klubb, tydligen däckat på den här klubben, vaknat i baren sittande med en spruta i armen på vilken det fanns en lapp fasttejpad där det stod välkommen i AIDS-klubben. Och alla som hör den här historien känner igen den ifrån 80-talets versioner. Då stod det istället på spegeln, välkommen i AIDS-klubben, efter att en kille hade gått hem med en tjej. Det intressanta är att nu har tjejen inte, den här tjejen, hon gick inte hem med någon kille. För att då hade hon i någon mening, hade varit hennes fel på ett sätt. Hon hade satt sig i farans riktning i majoritetens ögon. Men vad som händer nu istället är att hon bara blir ett offer för det. Och där är det intressant att där har ju den liksom ändrat lite form och sprids mest utanför internet. Sen när det kommer till just att uppskatta storleken, då är det ju den här kvantiteten vi har att titta på. Det är ju siffrorna som har med delningar att göra. Och liksom igenkänning i breda lagrar. Och för att få igenkänning måste man ju befinna sig i god kväll i SVT varje vecka. Inte mig emot, men än så länge har det inte hänt. Och för att hitta de här kvantiteten, då måste man hitta de här väldigt delade exemplen på sociala medier. Så att, tillväxten, den är ju liksom baserad på omständigheter i stor grad, kan man väl säga. Och ganska många av de historier som sprids idag, de finns i någon av Bengt af Klintbergs böcker. Men en betydande del, till exempel den här Grisnils-historien, är faktiskt tämligen nya. Har faktiskt uppstått någon gång på 2000-talet. Så att det, ja, jag hoppas det var ett rimligt svar på din fråga. Tack. Tack så jättemycket. Det ska du få också. Det är till dig. Tack.